Har glädjekänslan från lag-SM lagt sig? Har du smält vinsten? Egentligen, när jag kör tävlingen, jag bara kör för vinsten. Mm. Hoppas det kommer bli bra. Ja. Vad ser du fram emot mest med Paris-äventyret och lag-EM? Vad ser du fram emot? Vad tycker du ska bli kul med att åka ner till Paris? Ja, egentligen med klubben typ. Jag åker som med familj. Det är klart det blir jättekul och jätteskönt egentligen. Vad tycker du är lagets styrkor? Vad är ni starkast i som lag? I laget? Ja, de som åker till Paris nu. Egentligen alla killar är jättebra. Man kan inte säga... Man kan säga som är med landslaget, de tränar, tävlar hela tiden. Jag tror de är bästa. Är det någon speciell motståndare du skulle vilja möta där nere? Vet du något om lagen? Egentligen för mig spelar ingen roll vem ska jag möta, men jag ska göra min bästa. Bra, tack.